Är det några i din familj finska? För jag kan det här ordet som är jättesvårt. Mina rakastasinoa. Och det betyder jag älskar dig. Pappa? Pappa? Vilka ord kan du på finska? De är väl två. Snälla, säg. Du kan mer än mig. Päivä. Päivä, vad mer? Kiitos. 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 Jag kan inte så. Vad kan du mer? Perkele. Perkele. Det här är... Alltså, finska är det svåraste. Ja. Det är svårt. Det är svårt land. Ja, det är jättesvårt. Och så är det svårt att säga mina rakastasinoa. Nej, det är jättesvårt. Men alltså, när man inte kan det. Ja. När man håller på att lära sig det ordet och man är halvfin. När man är halvfinsk. Så är det svårt. Från början så var det jättesvårt för mig. Mina rakastasinoa, Päivä, Perkele. Vi ska fira jul hos min farmor och farfar. Jag håller både på att kolla på det här. Där. Tyst är och ljus. Mina trådar. Tyst är och ljus. Tyst i husen. Titta förresten. Det där är inte min. Det är min farmors. Annars kör allt det andra mitt. Förutom. Där. Anna, Oskar, eller ska... Här är julgranen. Det har inte pyntat färdigt. Skär tv igen. Snäggvanna. Jag längtar efter dig hela mitt liv och som har varit så nära hela tiden. Ingenting mer någonsin har det sett ut. Och så har jag julgranen. Pappa! Kan du sätta på tändet ljus? Vänta! Tändet ljus och låta det på maten. Där vill jag sätta dem. Det är så stort.
första december idag. Och avslutningen från min skola idag. Det är på kvällen. Jag ska färga mitt hår imorgon till... Det är inte så mycket skillnad på det som jag har. Mamma, mina saker. Mina sovsaker ska ligga här. Kan du hämta dem? Ni får se imorgon.